Ja, välkomna tillbaka till del 2 från Örebro-touren, deltävling 10, Brickeberg. Så här ser resultatet ut efter första 9 hålen. Ja. Och det såg ut att det var Pontus Snell som hade 5 under, men här är i alla fall hål 13. Par 3, 84 meter. Ja. Precis, 84 meter och här är det rakt som gäller. Ja, rakt in. Försök undvika träd på sidan där. Ganska smalt. Ja. Elias här, för Pontus som började träffa träd, kickade till höger. Elias får på ett bra kast. Mycket bra kast. Parkerar vid korg. Kaxigt. Ja. Ja, eller vad han använder för disk, det vet vi inte. Nej, finns ju en disk som heter Kaxe där. För er som inte vet. Max. Max träffar träd på högersida, men han kickade vänster. Ja. Tyvärr, utanför. Ja, Sanell. Han letar sig igenom lite. Ja, precis. Han gick till höger, gick igenom en del träd. Här har vi Pontus. Sitter i skogen. Tight. Riktigt taskigt läge. Scramble-läge. Med mycket saker i vägen. Som ni ser. Och det var antagligen riktigt tight från den position han befann sig i. Ja. Där får den i alla fall ut disken. Mm. Kanske går en aning rakt. Jag tror nog att tanken var att disken skulle svänga höger lite tidigare. Ja. Här har vi Max. Mm. Som då lägger fram den med en forehand. Precis. Och går förbi. En bit bakom. Sanell. En putt. Oj. Missar, men det är långt. Det var riktigt långt. Pontus för lång putt också. Ingen kommentar från oss. Inte. Ja, precis. Säkert. Max från busken igen. Ja. Inte första gången han har ett sånt läge. Ser ut som han har ett litet fönster där han tänker kasta disken igenom. Ja. Lite högt tyvärr. Ja, annars hade det väl varit perfekt ändå. Men den luckan. Ja. Och. Sanell satte sin. Okej. Okay. Vart lite förvirrat här, men här efter hål 13 som ni ser, Pontus som hade 5 över förut gick på boogie. Tappade ett kast. Nu är han lika med Elias i den här gruppen. Mm. Här har vi hål 14, par 374 meter och det går neråt. Ja, det här är ett intressant hål. Mm. Kul hål tycker jag. Ja. Elias, han ser ut att välja forehand här. Ja då. Ja, mycket bra kast. Även Sanell går forehand va? Ja. Går bredare, träffar Björk och kickar höger. Ja, olyckligt. Pontus,
backhand. Får den att vika över. Träffar en liten stubbe och får stopp på disken. Ja. Max här. Också forehand. Mm. Mycket bra. Oj, vilken kick han fick till höger där. Ja, precis. Ja, mycket bra. Här har vi Sanel som trasslade till det lite för sig. Lägger fram den jättebra, Göran, hur som helst. I en grop där till höger om korg. Ja. Ja, vilket oljud det är från trafiken när man hör det så här. Är man inne och tävlar så stör man sig väl inte så precis lika mycket. Det blir inte så... Nej, det är ett konstant ljud som ligger ungefär i bakgrunden. Ja. Det är inte så intensivt ändå. Nej. Max satte sin disk, jättefint. Innan var det Pontus som gjorde ett bra försök. Här ser vi Elias i sin koncentration. Nej, vilken... Men missar tyvärr. Gick lite höger om korgen. Pontus för par. Ja. Och Sanel puttade i för också par, tror jag. Elias också. Lite ledsen att han inte satte sin birdie där. Ja. Hål 14, ser ni här alla? Tre på par och Max på birdie. Och ganska jämnt. Ja. Bland tre av spelarna i alla fall. Ja. Yeah. Och nu kommer vi ut till parkdelen av Brickebergbanan. Mm. Hål 5. Förlåt? Ja, hål 15, par 4 och 191 meter. Ja, 191 långa meter, ja. Och vad som är lite optimalt här, eller ganska optimalt, det är att placera sig ungefär där våran kameraman står någonstans där nu, mitt på fairway. Ja. Och Max kastar lite förbi. För långt. Ja, inte i höger där. Mm. Elias svänger vänster. Ja, han har en bra hyzer på den. Mm-hmm. Och ja, lägger sig på vänster. På vänster sida, ja. Där även finns en OB. Ja. Men han är safe. Ja, så vi ser Sanel går här nu då. Han går in i första dungen på vänstersidan. Mm. Men han går inte OB. Nej, det är bra. Så Pontus svänger också vänster, hamnar ja, ungefär borta vid Elias. Elias, ja. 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 Här har vi Sanel. Mm. Ser öppet ut, men det är mycket många små träd där i vägen. Och han hamnar lite knixigt till, ja, som mycket, vi kommer få se sen. Ja, precis. Här har vi Pontus. Forehand. Sveper in den. Oj, vad fint. Jättebra. Där har han birdie läge. Ja. Elias, lågt under grenarna. Ja. Ja, en bra bit lång kvar till putt där. Ja, en bra bit kvar till korg. Den hamnar i mitten där vid trädet. Okej. Okay. Ja, jag missade den. Ja. Som här, ja. Vi kan se. Här har vi letandet efter Sanels disk och den hittades under stocken. Ja. Inkilad. Lägger fram den i alla fall med forehand. Ja, mycket fint också. Ja. Bra känsla. Ja, precis. Där har vi Max som du sa vid björken. Han lägger också fram den.
såg inte riktigt nöjd ut med det här kastet. Nej. Eller kanske läget, rent generellt. Här är Elias. Oj. Han är så nära. Ja, precis. Lite mer kraft så hade den setat den där i disken. Ja, det är möjligt. Ja, max i alla fall. Korgen. Och Pontus, ge birdie. Mm. Elias använder sin disk som hatt lite grann. Ja, man funderar på livet. Discgolflivet kanske. Kanske. Ja. Som ni ser så var det bara Pontus som mäktade med en birdie. Ja. Och han landade på minus 5. Ja. Kort hål. Berätta du. Ja, banans, jag tror, kortaste hål på 68 meter, par 3. Och man ska landa på en ö. Ja. Och gör man inte det så är man out of bounds, eller hur? Tappar man. Så jag vill tillägga att det inte är banans kortaste hål riktigt. Är det inte? Nej. Hål 11. Ja, just det. 50 meter. Icke att förglömma. Hur som helst, det här är kort. Svårigheten ligger väl i att disken måste hamna. Ja, precis. Måste hamna inom ramen i alla fall. Ja. Ja, det är inte alltid lätt för det är ett öppet fält. Det kan blåsa vara det blåsigaste hålet om inte annat. Ett av dem. Ja. Det är 16 och 18 tror jag. Och Elias hamnade utanför. Såg det ut som. Mm, det gjorde han. Sanell här då. Bra höjd. Ja. Får ner disken fint där. Och har inte så långt kvar till korg som ni ser. Här har vi Elias och han står vid drop zone. För kommer man utanför den här sargen som ni ser. Så får man kasta därifrån. Och han är inte direkt nöjd. Nej. Nej. Nej, han kastar ju för par. Ja, det gjorde han. Precis. Kom Max tillbaka fint från det läget. Han var inte så nöjd verkar det som med utkastet. Nej. Nej, man vill ju ligga nära korg här. Mm, precis. Och Pontus fick i disken. Och vi Elias här då. Tunga steg. Ja, så kan det bli. Ett över gick han väl på det hålet. Ja, ja. En bogey. Precis. Sanell. En birdie va? Ja. Mm. Precis. Och här har vi 3 birdies och en bogey. Hade Elias fått birdie hade vi haft ett star frame som det kallas. Ja. När hela gruppen får birdies allihopa. Ja, precis. Hål 17. Par 392 meter. Ja. Ja. Och här finns det... Förlåt? 3 vägar att gå. Ja. Jag tror... Ja, vi får se vad gruppen kommer att bjuda på. Ja. Pontus, han kör en backhand under, genom och... Ja. Han lägger sig under korg hur enkelt som helst, ja, nästan ser det ut som. Ja, parkerar disken. Här har vi Max. Han går forehand. Och han väljer att gå till vänster som ni ser. Över allting för att svepa in höger mot korgen. Ja. Ett svårt kast. Mycket. Ett kast man ska välja om man har arm för det. Här har vi Sanell. Tror han kastade en lots om jag inte är helt fel. Nej. Och han försöker nog gå till höger om björken. Ja. Tyvärr gick han in i björken. Så har vi Elias här som gör en ja. Han går över allting på högersidan. Ja, precis. Heiserkast. Och som ni ser, disken sätter sig rakt ner i marken. Och när den gör så kallas det för tombstone. Ja, exakt. En liten gravsten. Ja, mycket liten. Men vilken kraft. Oh, det var nära av Sanell. Ja.
Oj. Nära från Max också. Ja, faktiskt. Eller faktiskt, ja, det var det. Såg ut som att den där den lilla trädet stod i vägen, men det kanske det inte gjorde då. Vet inte. Nej. Elias. Mycket snyggt. Satte den fint, ja. Lite där på disken. Mm. Men han återhämtade sig även från en boogie också med en birdie. Ja, men precis. Max på par. Det är kul att se vilka vägar man kan ta om man kan kasta alltså. Ja, ja, det är inte... Jag gör ju inte sådana kast en vanlig eller en onormal dag. Nej, precis. Hur som helst, här har vi Elias och Pontus på birdie. Och Max Sanell på par. Yes. Ja, det ser bra ut ändå för hela gruppen. Mm. Och det här är hål 18, också långt. Par 4, 188 meter. Här börjar man, 10 ligger en bit upp. Man har ett mandatory en bit fram. En björk. Två mandatory. Ja, just det. Precis. Två björkar. En på vänster och höger sida. Yes. Ska vi se. Pontus går ut disken. Han går emellan, lägger sig mitt i fairway. Det är fint. Det där är ganska perfekt. Ja. Om man inte kommer alla 188 meter fram, såklart. Nej, såklart. Såklart. Elias... Ja. Ja, det där är lite tråkigt läge när man landar bakom, som det såg ut som att han gjorde. Ja. Och som ni hör så får det gå på fel sida. Ja. Tror det. Lite lågt kast från Max, men han gick till vänster om mandatorybjörken. Mm. Och ja, ska vi titta på Sanells kast först då? Ja, också bra. Jättebra. Hur som helst missar man precis mandatory. Då ligger man där. Drop zone till höger om vänstra björken. Han gör det fint. Men då gör man så där. Ja. Och räddar par. Exakt. Sanell går lite lång på andra kastet. Mm. Pontus hamnar fint också. Ja. Såg ut att gå lite rakt. Tog en där björkens grenar på högersidan där. Och antagligen gick disken ner. Fick den gå ner. Vänster. Mm. Elias också lite lång, men... Ja. Bra. Säker putt från Sanell. Birdie. Ja. Birdie på Elias också. Ja. Ja. Och Pontus. Yes. Och Max i på par. Ja. Ja, som vi ser. Tre birdies, ett par. Mm. Och tre hål kvar. Ja. Och nu kommer vi över till hål 1. Och då lämnar vi över till Peter Birdie. Det gör vi. Hej, välkomna. Peter Magnholt, KF Örebro Frisby här. Jag står här på hål 1 i Brickeberg, öppningshålet. Det är ett rätt så rättframt hål, 109 meter, par 3. Egentligen en spelväg, rätt genom luckan, svag kurva till vänster. Har man arm för det så kan man absolut gå runt också. Upp över hörnet på skolan, krascha in vid korg. Låt oss se hur det går. Ja, vi får se hur det går. Och Pontus är först ut. Mm. Oj, vilken skip han fick. Ja, lite lång. Ja, ja, långt ut till vänster i alla fall om korgen. Här har vi Elias och han visar högervägen. Ja. Och där kom det. Den som han tog i någonting.
Ja. Mm, därför den hamnar så där kort också då. Ja, antagligen. Ja. Sanell. Går högerluckan. Som Pontus. Mm. Och det är den mest, ja, som Peter sa, den mest klassiska luckan. Ja, och Sanells disk kickade ännu längre in i bland träden. Där har vi Max som går också. Där kan vi även se att den är högt upp i luften. Den har mycket högt. Så gå ut och landa lite kort kanske. Ja, eller kort och kort. En 15 meter från ja, korg. Ja, exakt. Och sen ut mot högersidan också. Ja. Elias inspel. Hamnar lite kort. Sanell. Oj, vad nära. Bra ja. Försök därifrån. Ja. Svårt att få höjd när man ligger på ett sånt ställe. Ja. Uff. Bra där, Pontus. Bra tryck i den armen. Mm. Lite nose-up också. Gjorde att disken flöt på vinden fram. Mm. Eller ja, flöt på luften ska man väl säga. För det blir ju luft under disken som gör att den trycks uppåt. Ja. Mm. Uff. Bra ja, putt. Där är du. 2 stycken G-slows på ett och samma hål. Är det? Ja, tror det. 2 bra puttar, mycket bra. Mm. Elias lägger också en bra putt. Ja. Ja då. Ja, det var 4 bra puttar. För att rädda poängen här. Ja. Max och Pontus på birdie. Elias och Sanell på par. Ja. Och nu kommer vi fram. Ja, det är 2 hål kvar va? Ja. Ja. Nu är det hål 2. Par 3. Ja. Och 61 meter på det. Och som ni ser på kartan där så går det genom en dunge. Och det är inte öppet. Nej. Här gäller det att vara pricksäker. Inte så pricksäker, inte så kanske. Pricksäker. Äh. Pricksäker på hålen. Mm. Max väljer höger, går högersidan. Landar vid korg. Och där såg ni disken. Elias. Ja. Kickar tidigt. Ja, både Pontus och Elias ligger någonstans till vänster. Mm. Sanell går igenom, får igenom disken. Genom allting. Ja, går lite långt till höger om korg. Ja, bakom va? Ja. Ja, till höger snett bakom korg. Och sen där ser vi hur tajt det är. Mm. Ja, fin linjen hittade där. Mm. Bra inspel. Ja. Från Pontus. Såg ut som man stod i ett mer svårare läge där bakom. Ja. Sanell. Ja. Birdie putt. Distinkt, säkert. Även Max. Yeah. Mm. Som ni ser är korgen upphöjd. Lägger till en grad av svårighet till. Mm. Ja, det här hålet i vind är inte kul att spela. Nej. För när man måste putta uppåt, som sagt, tar det tag i disken. Ja, det gör det. Sista hålet, och det är banans... Nähä, just det, här är hål 2. Jag gick lite händelserna förväg, ber om ursäkt om, men det här
resultatet på hål 2 då. Det här är sista hålet. Hål 3, par 5, 245 meter. Och här har man lite olika vägar att gå. Ja. Ja. Man börjar väl på banans driving range. Och för de flesta lägger de fram disken längst bort. Men om Max, man inte gör som Max. Ja, exakt. Han kastade över allting. Ja. Och kameramannen var väl inte riktigt beredd på det kastet. Nej. Nej, Max visar ju vägen. Ja, Sanell. Han gör det väl det traditionella. Spelar så långt fram som möjligt. Så, ja. Eller som han kan. Till hörnet där. Ett optimalt ställe att ligga på för att sen gå över till vänstra fairway. Ja. Och även Pontus försöker att göra detsamma. Detsamma, men tyvärr lite lågt. Elias, vet vi inte riktigt hur han tänker. Det får vi se nu. Han väljer maxlinjen. Och oj, vilket kast. Ja. Ja, vi har några bra armar i... Ja. Eller som vi hörde Max säga i bakgrunden, smash. Ja. Ja. Ska vi se Pontus löser det här. Får den väl inte vika upp. Men den, ja, den går inte så långt. Den ligger bra där för inspel. Den är safe. Ja. För däremellan på asfalten är det också OB. Ett OB-hål där. Ja, där är det. Sanell. Oj. Vilken kraft. Ja. Hamnar vi några träd där. Mm, men det ligger han också helt okej. Okay. Ja. Ser ut som det. Ja. Max andra kast. Det såg ut som man fick den lite lågt, va? Ja, jag tror det. Mm. Men å andra sidan, det är rätt skippigt här faktiskt, ja. Ifall man nu skulle ha turen och... Elias fick fram disken bra, hamnade lite upp till höger om korg. Ja. Oj. Den kickar mot... OB-linjen? Ja. Tror jag tänker OB? Kanske, vi får se. Vi får se. Ska vi se så när jag lägger fram disken. Ja, några meter från korg. Ja. Även Max spelar fram. Lägger också, ja, precis. Max lägger också fram disken enkelt. Vet inte. Tror inte han gick OB. Ja, kanske inte. Han får också fram disken bra. Det där är inget avstånd för... De här killarna att putta på egentligen. Nej. Uff. Elias, vilken putt från knästående. Ja, livsfarlig spelare ibland. Ja. Som ni ser, Elias tog i rimmen och studsade inte allt för långt från korg. Och kickade inte allt för långt från korg. Ja, bra spel här från gruppen. Ja, Pontus har gått OB. Han fick en gick på bogey här. Ja, det var lite synd. Ja, Elias, Max, Sanell på birdie. Och Pontus då, 8 under. Vi står här nu efter rundan i Brickeberg med vinnaren av dagens tävling, Rulle Eriksson. Hur känns det, klassiska frågan? Det känns bra. Jag tyckte jag spelade ganska stabilt och satte mycket puttar och gjorde bra kast. Bra, kul. Vad var det som gjorde att just du vann idag då? Vad är du mest nöjd med idag på rundan? Jag gjorde 9 birdies i rad från hål 8 till hål 16, så det är jag väldigt nöjd med. Det är bra. Hade du någon koll på Pontan här på slutet? Hur det gick fram? Ja, jag visste att vi var jämna, men jag visste inte exakt scorerna. Men det gick bra ändå. Kul.
Vad vädret? Hade du lika bra väder som alla andra på rundan idag då? Det är ju en underbar solnedgång just nu här på Brickebergs discgolfbana. Men var det lika trevligt när vi började? Uppvärmningen var inte så rolig. Det regnade ju väldigt mycket. Så jag hann inte värma upp så mycket, men det gick ju bra ändå. Det blev en jättefin kväll och det var kul att kasta frisbee idag. Kul och grattis till vinsten. Okej, här ser vi tabellen. Rolle Eriksson etta, Pontus Snell kom tvåa, delad med Albin Long också. Och fyra, Max Rygitnik. Här har vi ProMaster 40 plus-klassen. Det vanns av Per Fällgren. Rejält, vill säga. Recreational, det är väl de glada amatörernas klass. Ja. Vanns av Daniel Lindau, ett under. Och så har vi då juniorernas klass, Lukas Falk, plus fyra. Ja. Den som, eller han som intervjuade Rulle heter... Rasmus Elfström. Ja, juniortränare i KFUM. Mm-mm. Och vi som kommenterade videon var... Anders Olofsson. Och Oskar Olofsson. Och vi säger tack för oss.